Jag börjar spela om ni tycker att det ser bra ut överallt. Vi sätter igång timern, vi trycker på start och vi får lite cutscenes. Ariel, Princess of the Sea, fell in love with Prince Eric. She asked Ursula to make her human so she could meet him. He fell in love with her too and planned to marry her. Kommer Sebastian. Then one day, Sebastian, Flounder and Scuttle came to see Ariel in a big hurry. Åh jävlar, Ursula. Ja, sjöjungfrun till Ness är bra. Tjena Tolsjö. They explained that Ursula had cast a spell over the fish of the sea so they could have to do what she wanted. If she wasn't stopped, she would probably take over the world. Nej, the whole sea. Det var ungefär samma sak. Jag trodde att det var fish of the sea, ifall man skulle liksom tänka så. Men det kanske var markfiskarna. Ja. Tjena Tomten Nisse, välkommen. Men hur mycket story kan det vara? Alla har väl sett filmen. Ariel decided to go to Ursula's castle to try and release the fish from Ursula's spell. Fast det här är inte, det är inte filmen, nej. Det är inte samma, det är inte samma story som nej. I she explained to Eric that she was a mermaid and a princess of the sea and that she must try to save her friends. Men vad fan. Eric tried to convince her not to go, but she turned back into a mermaid. What the fuck? Dove into the sea and began to swim towards Ursula's castle. Stage 1, Sea of Coral. Lilla sjöjungfrun kan man nästan jämföra med en shoot-em-up, vill jag säga. Man simmar fritt här. Det här är tydligen inte himmel, det här är tydligen vatten också. Och sen har man de här bubbelskotten. Som sagt, jag har spelat NES-spelet så jag har koll på grundkonceptet. Sen är det sjukt awkward, för när ni ser hennes, när man vänder sig så här. Jag får inte börja trycka uppåt, då händer det väldigt, det händer inte instant. Så jag tror nog att det kan bli. Men nu ska vi se, det där filtret såg skit ut. Det där var jätterött. Åh fy satan, det här kan vi inte ha. Kommer må illa ju. Nej, det var inte, det var någon där i början som var ganska. Ja, det här blir väl bra. Tror jag. Nu ska vi se. Vad jag kommer ihåg, just man kan bära runt sig. Tjena. Ja, jag glömde ju säga. Gamesmurf, tack för att du påminner mig. Välkommen till Projekt Gameboy, även känns som blir det Pokémon idag? Nej, det blir inte Pokémon. Ni kan gå in på min Twitch-sida och läsa på min FAQ varför det inte blir Pokémon idag. Gärna gå min slusk, rosa. Men vi hade ju rosa igår på den här Mimmi, ja. Så det, oh jävlar. Jag trodde det var safe när man liksom hade dödat en fiende. Kolla, vad är det? Det är en sån snutblatt eller vad heter den? Dinkelhoppare? Nej. Dinkelhoppare, det är gaffel. Det är gaffel, ja. Nu får ni hjälpa mig vad Ariel kallar en sån här pipa för någonting. Sen tror jag man kan pausa och se, ja men precis, power range på de här bubblorna som man skvätter runt med henne. Power ranger, ja precis. Så det finns lite hemligheter här och var. Allt bra, Guelmin. Du hängiven tittare alltså. Oh, jävlar, här var det inte världens bästa framerate kanske på. De här skalen måste man ta med till skattkisterna för att öppna dem, annars får man aldrig igång dem. Och när man tar en power-up där, då ser vi att jag fick mera range. Så de ljusa kulorna är range och de mörka kulorna är power. Yes, Gamesmurf. Det var Easy Game Night igår med Batman, Shadow Warriors, Turtles 1 och Mickey's Dangerous Chase. Men Mickey's Dangerous Chase var väl det jag hade mest problem med, tror jag. Du har ingen liv nu längre, Guelmin. Ah! Kan man få någon sorts HP-påfyllning i det här spelet? Nej. Och där står ju. Det, ja. Okej. Okay. Ja, vi simmar alla förbi. Okej, okay, så börjar de regna. Så Easy Game Night igår följs upp av Ariel.
Oh, just det, nu ska vi se. Hajen är första bossen i nästa spelet också. Man... Vi kör en TMR Slow and Granny, så ska nog den här bossen gå bra. Undrar om de kommer ut ur de här bubblorna. Ah, de... Oh! Jag får med bubblorna kan, om man håller dem för länge så kan de spricka så man tar skada. Ja, ja just det. Och nu tror jag bara precis, nu resettas power och sådär. Men, det ska gå lite hackigt i början. Det var väl en skattkista här som gav mig lite power-ups. I nästspelet är det någon jävla labyrint i slutet av det som gör att man kan faktiskt... Oha! Nu var jag tvungen att skjuta två. Shit. Tjena Snake! Ja, det är ett roligt maraton än så länge, för det har gått bra. Vi får väl se när jag börjar spela Side Pocket och Amazing Spider-Man och vad heter det? Kick-Off. Och alla andra sådana här skitspel som man inte vill spela men som jag måste spela för att det är en del av de SCN-släppta spelen. Jag har ingen deadline på det här. Jag kommer streama tisdag, onsdag, torsdag 18-21 i början. Kanske lite helger när det är längre spel för att beta av dem och sådär. Jag har en estimate på ungefär 12-18 månader uppskattar jag med 9 timmar streaming i veckan. Så det här är ingen speedrun. Det här är ingen, jag ska inte 100% av spelen. Jag ska komma till creditsskärmarna i de spelen det går. Chessmaster har ingen creditsskärm. Vi löser det på ett annat sätt. Tuggande på hajen, ja. Åh, det är så mycket text. Ursula's going to the sunken ship. Watch out, Ariel. Så var det bara det. Jag trodde det skulle vara mycket som helst. Jag spelar just nu på en emulator för att det är enklast. Jag sitter på en iMac och när jag har kopplat in min iMac med mitt Elgato Capture Card och OBS, som är väl de flesta som det som de mest använder, och framförallt det man mer eller mindre ska använda, eller som man får använda när man har Mac, så får jag retrospel i widescreen, för det är någon kompatibilitetsgrej där som något av företagen inte direkt bryr sig om att fixa. Så, men det långsiktiga målet är väl kanske att få tag i riktig utrustning på allting till slut. Streama via en Super Game Boy 2 på en SNES eller en Game Boy Player. Jag tror jag får svaga bubblor för man kan välta ner den här krukan där. Tjena rakapparat! Trevligt att se dig i chatten. Jag har Golden Sun på DS, ja, han är helt insane. Nu ska vi se. Kan jag komma in här? Nej, jag behöver starkare bubblor. Rapid fire. Ja, precis Dannis. Det fruktansvärda spelet som är jättedåligt. Dock har Gazimaluk som hängt i chatten de två första dagarna. Han vet att Amazing Spider-Man 2-3 är ännu värre. Ja, just det. Man kan ju hoppa på land som Ariel också. Det är en ganska rolig feature faktiskt. Ja, precis. Game Smurf. Det här är för enkelt liksom. Och exempelvis, om man kollar min Twitch-profil, där har jag ju Google-dokument och allting. Och jag visar ju ändå upp vilka spel jag har. Liksom. Så jag har 110 av 134 av de här spelen redan. Så det, jag tycker att det är helt okej. Ja, precis. Emily agerar bot tills jag har... Jag ska kolla... Oj, jävlar. Jag ska kolla på... Vad fan? Nu hoppar jag upp. Så. Jag ska kolla på riktiga bottar till helgen. Hade jag tänkt. Jag har fått tips av lite polare. Så man kan programmera in kommandon. Och till slut vill jag fixa så att vi kan köra raffles. Som alltså innebär att ni tittare får vara med och bestämma vilket spel som blir nästa jag kör. Och så vidare. Jag vet inte varför jag gamblar ville ha den här skattkistan, för nu får jag säkert köra om hela banan. Tyvärr har jag ju noll respekt för det här spelet, för jag vet att det är ett inom situationstecken lätt spel. Så det kommer nog bli lite game over så sådär innan jag blir varm i kläderna. Vi ser det här som uppvärmningen för, vad heter det, Battletoads. Med alla continues. Ja, hittills verkar det vara en portning. Jag trodde det här skulle vara lite mer om ett eget spel, men jag känner ju igen allt än så länge.
Jag vet att speedrunners tar det snabbt som satan. Alltså de är uppe på, eller nere på, typ 12 minuter eller något sånt här. Så frågan är om man kanske har tagit bort något av de sista banorna. Time will tell. Kan jag bära med mig stenar eller? Nej. Det blir som ett shoot 'em up det här med exempelvis Gradius. Att får du med dig, eller är du fullt powered up, så kommer ju spelet vara enklare hela tiden. Men när man dör så blir du av med power och range. Så därför så, då går det ju sämre egentligen. Superman 64 på raffle. Ja, tur att det inte är ett Gameboy-spel i alla fall. Ja, Swedish Game Freak. Eller vad säger jag, Guelmin. Det bästa spelet jag har spelat hittills i... utav de här fem. Alltså Super Mario Land 2, Turtles, Shadow Warriors, Mickey's Dangerous Chase och Batman. Utav de spelen tycker jag nog Shadow Warriors är det bästa. Vad händer nu då? Varför får jag inte lov att... de måste ha på marken. Blå! Hur många one-ups är kvar egentligen? Ja. Ja, alltså vissa spel har ju ett specifikt Game Boy filter som exempelvis Donkey Kong 94 och vad heter det? Men varför vill vissa inte... Aha! Det är när de tankar där. De, nej, det var inte alls. Jo, precis, de måste... När de duckar får jag inte göra dem till bubblor. Och så är de ju på varandra hela tiden. Så, tack. Tjena Likelato, välkommen. Nej. Så där fick jag inte lov att göra. Så den här bossen känns lite enklare än NES-versionen. Jag får mig att de är lite luriga. Precis, vi har vår live-moderator Emily i chatten. Vad du säger, jag är här. Ja, istället för att svara så... Nej, så... Jaha, det bästa av de 134... Ja, nej. Om vi ska snacka det bästa av de 134... Eller så missuppfattar jag någonting nu. Ja, Binding of Isaac har släppts på Switch digitalt i USA. Jag tror inte det har kommit digitalt i Europa än. Och jag fick faktiskt hem den fysiska versionen idag. Men det är så cool. Ni som följer mig på Instagram, grannen_hero där också. Jag la upp en bild strax innan streamen på den fysiska Binding of Isaac-utgåvan. Jaha, sarkasm. Ja, Larsson, välkommen! It's morphing time, Mastodon, Pterodactyl, Triceratops! Nej, Triceratops. Sabertooth Tiger, Tyrannosaurus. Du har väl bara kollat på... Vad heter det? Power Rangers nu på Twitch senaste tiden. Tack Eson, välkommen till dagens stream. That fiendish Ursula froze the sea. Be careful, the ice is very slippery. Den tog all story i början av spelet alltså. Vadå för något? Jag ska se. Aha, du får allting fördröjt på andra skärmen. Ja. Det fysiska förbokar jag på Video Games Plus i Kanada. Samma dag de utannonserade att det skulle komma en fysisk variant. Så då fick jag first print-utgåvan med en fysisk manual. Som jag tror bara det var de 2000 första utgåvorna som skulle få det. Nästa batch som Video Games Plus får in... tror jag har en estimate på mitten på april. Så det tar väl lite tid för de här Niantic att trycka upp spelen helt enkelt. Satt och kollade på Power Rangers. Men, ja men precis. När jag slutar det här maratonet. Filmen är väl snart dags för... Hallå? Nej, jag får inte ta den här skattkistan för han vaktar ju den med sitt liv tydligen. Kaiser Jack, det är en bra idé med topp 10 Game Boy soundtracks.
Det här lilla sjöjungfrun känns ganska generic, men det är ändå Capcom och Nintendo, så det levererar väl. Battletoads, som är spelet efter Lilla Sjöjungfrun, som The Mexican Runner valde mig, åt mig att spela i den första streamen jag hade. Han kom in och önskade lycka till. Det har ett förbannat bra soundtrack. Men det är Rare och Nintendo, samma sak där. Det är ingen skräll att det är ett bra soundtrack. Jag har åkt på tull förr, men Video Games Plus har faktiskt senaste åren, jag tror de skickar från Kanada till sitt typ holländska lager eller whatever, och där sätter de en ny fraktetikett på, och du kan i princip sett inte ens slita av den gamla fraktetiketten som det typ står Kanada på, för då förstör du den. Ja, den tyska förstör den kanadensiska. Så om de fortsätter arbeta som de har gjort senaste åren, då blir det ingen tull, för att det ser ut som att spelet kommer från EU. Dock kan det ibland komma ett stort gult klistermärke på paketen. Där står det någonting i stil med att det här paketet följer inte lag 19 i europeiska blöhö-blöhö-lagen. Så då... Men ja, det i stort sett betyder att det kan innehålla grejer som inte får lov att säljas i Europa. Så postombudet har väl inget ansvar i vad som ligger i paketet. Jag vet inte, det har hänt några enstaka gånger bara. Tjena Kaska, välkommen. Det blir lite enklare spel med Sjöjungfrun inom Battletoads. Emily vill ju så gärna kolla på när jag spelar det. Kan ju inte säga nej till Lady of the House. Nope. Ja, tjena, ramla ut. Jag missade att du kom in alldeles nyss. Han dödade sina egna ads. Spelet känns lite lättare än NES. Alltså, jag kan inte förklara varför. Det känns som det är lite kortare banor och sådär. Så det är bara så länge sedan jag spelade NES-spelet. Så. Mm. Men det var ju några år sedan. Ja. Eson, om dina spel jag ser extra mycket fram emot, Zelda Link's Awakening är ju ett av mina favoritspel, både på Game Boy och på alla format. Ni får läsa själva här. Jag orkar inte. Så det ser jag fram emot att streama, såklart. Nu var det några år sedan jag körde också, så jag kommer nog vara lite ringrostig på det. Battletoads, som är nästa spel, ser jag fram emot att klara av, för det är ett ruskigt bra spel. Jag skulle nog säga att Battletoads. Fan, jävla vulkan. Battletoads kan nog vara ett av de bättre spelen jag spelar i hela projekt Game Boy. Men det kommer vara så jävla svårt. Det är det som gör att det förmodligen inte är 10 av 10 spel, utan det kanske dippar i betyg för väldigt många som... Ja, ni kommer få se om en halvtimme, timme vad jag snackar om, helt enkelt. Ja, Swedish Game Freak, det kan vara lurigt med tullen. Men man får ha lite tur. Och som sagt, VG Plus i Kanada, det är min favoritsida på nätet, utomlands, att köpa spel ifrån. För det är aldrig något problem. Alltså det tar ju såklart allt från en vecka till tre innan spelen kommer. Så att boka release-spel kan ju vara lite kämpigt ibland, när man vet att man behöver vänta kanske upp till 3 veckor på det. Har du Larsson? Jag vet att du vet. Det blir ju som ett shoot 'em up där, så man måste ju... Knebus säger, hur lång tid ska du spela till exempel Tetris som aldrig tar slut? Fast Tetris har faktiskt 3 hela creditsskärmar. Så vi får se om jag nöjer mig med en creditsskärm eller vi typ creditsskärmar. Jaha, oj, jag är redan på bossen. Så Tetris, det är inga problem. Det ser jag som ett av de mindre problemen faktiskt. Det kan ta lite tid, för man måste bli varm i kläderna och sådär på Tetris. Tjena vi, GeoWeb, välkommen till dagens stream. Jag vet inte vad en N64 ska kosta idag, Davilis.
Faktiskt. Jag är för dålig insatt i N64. Den snyggaste, alltså den originalfärgen är ju klassisk. Men jag gillar den, the jungle green. Den är cool. Jag gillar Pokémon, Pikachu, den blåa. Ja, Pokémon, precis. Den är, fast den är ju jävligt dyr, känns det som också. Ja. Creditskärmarna ser du bland annat på när du har fått, jag tror det är 100 000 poäng i game A, 150 000 poäng i game B, och när du klarar av 9-5 på game B, eller type B eller vad det heter. Ja, bra idé Danny. Det blir, oh jäklar vad snabbt han pratar Sebastian. Men bana 5, jag tror det här spelet är kortare än det spelet. Det går sjukt snabbt framåt. Vi får se om den här labyrinten kommer som jag kom in i. Snygg. Gillar att han liksom snarkar fiskar. Ja, en gång gjorde han det. Nej, där kom, ja, där kom de igen. Ja. Och nej, den där skulle jag välta åt andra. Ja, för sig, då fick jag den här. Ja, som var tom. Ja. Precis, det här är dörrar. Det kanske man inte fattar första gången man spelar. Och det fattar jag att, jo, precis, man trycker på den. Oj. Ja, jag vet, vissa PAL-spel på N64, eller vissa, alla PAL-spel på N64 är ju sämre än deras NTSC-versioner liksom. Så sorgligt är det tyvärr. Vad var det jag kollade på för... Va? Och jag såg inte ens, den här vita kanten är... Det är inte hav. Jag försökte simma uppåt, jag fattade inte varför det gick. Gud, verkligt. Nu ska vi se, den där vill jag få till andra. Ja, alltså hittills känner jag mig nöjd med Sjöjungfrun. Men jag tror att det här... Fan, kunde jag vara tomt. Jag tror att det här är kortare. Det känns som det. Gamecuben är för mig en bättre maskin än N64 också, helt klart. Jag var så sjukt hype på Gamecuben när den kom. Och jag fick ett sån där retligt paket. Nu ska vi se. Gamecuben kom 2001, 2002. Ja, 2001 eller 2002 måste det ha varit, till Sverige. Och jag hade förbokat det från, ja, någon spelsida på nätet, jag vet inte, Nordic Games kanske. Och då fick jag ju, om vi säger att själva konsolen släpptes på fredagen, för jag kommer inte ihåg vilken veckodag det var, men då fick jag ju ett paket med Luigi's Mansion, ett minneskort och den extra handkontrollen någon dag innan. Tjena Lurks, tack för donationen. Alla donationer som kommer in under projekt Gameboy kommer oavkortat gå till bättre förutsättningar för streamen. Ja, snygg att hon har stora fyrkanter på sina hitboxar. Och ni behöver absolut inte donera när ni kollar på projekt Gameboy. Jag gör det här för skojs skull. För att jag tycker om att spela Gameboy, jag tycker om att klara av spel. Men det är ju såklart frivilligt och ge support. Jag tror jag får gå in i något halv-serious mode här. 3 maj 2002. Resident Evil 8 Remaken och Resident Evil 0. Ja, just det. De är grymma ju. Min Gameboy-samling har typ 220 spel. Min totala spelsamling är inte så jättebiffig. 700-800 spel kanske. Det får vi se, Knebus. Vi tar projekt Gameboy. Först och främst så ser vi vad som händer efter. Det känns som jag har att göra i 1 till 1,5 år. Ja, åh jävlar. Undra om det är ansiktet man ska träffa henne i. Och de här, om man var nära bubblorna som hade fiskar i sig, de var ju sjukt aggressiva, men de attackerade. Nej, okej. Då vet jag hur de funkar. Och precis, en träff i ansiktet. Hon har ju en andra fas i nästspelet också. När hon typ... Hon står vid ett skepp och vevar runt med treudden och grejer. Ja, Knebus, så länge jag har kul så kommer jag förmodligen hålla på och spela Gameboy-spel. Vi får se helt enkelt vad som händer. Förkortningen PGB är lite för lik förkortningen för Pinafari Gaming, så... Ja, det blir ju faktiskt... Jag har inte ens tänkt på det, att det
Okej, okay. Fast den heter, streamen heter ju Projekt Game Boy eller När blir det Pokémon? Det är typ klubbar vi igår. För att den frågan kommer hela tiden. Och det svaret finns i FAQ:n på min Twitch-sida. Tack Gamesmurf, tack för att du kom förbi och kolla. Ja just det, Emil, det stämmer. Ursula i Ness lilla sjöjungfrun är ju Peters mormor. Det ska tydligen vara sjukt likt. Adoshin the Giant har jag aldrig spelat på GameCube. Det ska ju vara riktigt bra. Ja precis, nu är hon jättestor och här. Hur många procent av dina spel? Alltså jag spelar ut ungefär 100 spel per år på diverse format, allt från PS4 till Game Boy Advance, till 3DS, till de få Steam-spelen jag spelar. Och NES och SNES har jag nött jäkligt mycket med min polare Nicky bland annat. Vi har spelat ut de mesta av de klassiska Angry Video Game Nerd-spelen som Friday the 13 och... vi har inte klart av Silver Surfer faktiskt, den är jävligt svår. Det skulle ta ganska lång tid. Den här fighten är mycket enklare än NES-varianten. Du kan inte... Oj, jäklar. Ta... Så fort jag sa det så tog jag en träff. Man kunde inte riktigt... Man kan inte riktigt vara lika aggressiv. Men frågan om det är GG där. Jajamän. Ja. Yay! What an effort! Lilla sjöjungfrun på 26 minuter och 32 sekunder. Ariel defeated Ursula and then released her friends from the spell. But there was no way for her to become human again. Ariel spent every day looking up at the land with tears in her eyes. Det här är jätte... Jätte tragiskt ju. King Triton saw that his daughter was in love and cast a spell on her to make her human once again. Tack för LGS, tack så mycket. Jag känner att jag inte är värd dem. Nej Lurx, jag såg ditt donationsmeddelande nu. Det blir ingen Pokémon, det är inte SCN-märkt. Projekt Gameboy, aka När det blir Pokémon. Svar aldrig. Ori returned to the land and went to see Eric. He was very happy when he saw her and he swept her into his arms. Yay! Arak-apparat, det här var enklare än... De måste ha tagit labyrinten, var inte... Nej, jag vet inte. The end. Ta kort på det här. Det ska vi göra. Så nu blir ni med på bild. Ja precis, nu har ni tid med toa breaks och grejer medan jag förbereder inför Battletoads. Så kör vi en sån här, snygg. Ja Knebus, det stämmer ju också att jag klarar av Pokémon på 2 timmar och 3 minuter. Så det är inga problem. Betyg på Lilla Sjöjungfrun. Alltså det är ju... Det är ett bra spel men det är lite för kort. Det känns lite... Alltså det är tråkigt att köpa det här spelet för 400 spänn. Men en kassett för 50 spänn, absolut. 10 out of 10 would swim again. Det uppdaterar.